Cara Simma. Fiskatika. Tida! Hej! Kolla batteri och mottagning. Shit! Du, vi får nog ta in grejerna till överhänget. Om något går till helvete. Hur mycket luft har du kvar? 55. Titta! De är inte farliga, de är bara nyfikna. Vad hände? Varför stack de? Telefonerna och luften och allting är förstört. Det kommer ett flygplan. Ja!